kör vi. Ja. Välkomna till, jag kan inte säga vilken dag det är. Sånt varför jag gammar in på det. Tisdag tror jag. Jag är 80% säker. 80% säker på tisdag. Och vi är snart igenom åttondelsfinalerna. Sista dagen med åttondelsfinalen. Simon Bank. Jag kommer sakna dem. Ja, du är ny, du har knappt hunnit hit. Nej, jag har doppat foten i VM. Och så fort du ska ha något att göra med att liksom bestämma var vi ska chatta, så hamnar man liksom längst ut på någon tunga med en skyline view. Och vi har ändå varit lite så här fram till nu att alltså, vi tar inget som är för glassigt, för det provocerar folk där hemma, ja, när vi ändå liksom är i Qatar och ska göra det liksom smutsiga, hårda journalistiska arbetet. Vi kan inte sätta oss och chatta vid något vatten eller något. Nej, men jag har fått frågan så här, ska du åka ner dit för att göra ett hederligt jobb eller vill du provocera folk? Jag vill provocera folk. Nej, men då är du en bra bit på vägen. I wanna mock people. Mm. Nej, men det är intressant att... Det är Josh Lyman, va? Vad sa du? Det är Josh Lyman. Det är Josh Lyman. Ja. You wanna mock people. Nej, men grejen med det här som är intressant är väl att vi sitter alltså alldeles bredvid Bein Sports stora hubb. Och det är lätt att förstå varför just de, alltså den katariska stats-tvn som är en stor del av deras apparat, deras statliga apparat för att soft power inverka på världen. Det är lätt att förstå varför de är här. Det är stora vackra museer åt ena hållet. Det är stora, fina urtidsbåtar, katariska urtidsbåtar nere i hamnen. Berätta mer för mig om katariska urtidsbåtar. Ja, jag vet inte vad det är. Jonk kan det vara. Superjonk. Jonkjottar. Träbåtar. Och sen en imposant liten skyline här bakom vattnet. Så vilka är det som fått pröjs av Bein Sports? Gary Neville vet ju, för det har varit diskussion om. Vilka är det mer som har valt att liksom avlönas? Nu. Jaha, det var det blev. Alltså först så gnäller du på min provokationsnivå, sen så beställer du en sån här åt mig. Är man inte på plats? Thank you so Thank much. You. Thank you. Nej, alltså Simon, det ska ju också sägas att Simon Bank kommer sent som satan. Och är man inte på plats där det ska beställas? Då blir det en jordgubbs. Det är en jordgubbs, jordgubbs. Herre Jesus. Hur ska du attackera? Nej, jag är oklart. Det är ju... det är syre med. Den kommer ju smälta like that. Men bra var den. Bra var den. Innan vi tar frågorna inför kvällens åttondelsfinaler och så ska vi prata om vad vi gjorde igår, och då var vi uppdelade. Ja, otroligt alltså. Ja. Du har varit iväg med någon annan. Jajamensan. Känns oren. Vallade. Ja, gruppen. Ja, vallade honom in på 974. Ja, där hade han aldrig klarat sig själv. Nej, och det var ju ett myller av människor. Mm. Vi hade en teori om att folk åker hem nu. Mm. Alltså när liksom gruppspelet är slut, folk droppar av. Men det var ju tackat igår. Ja, det var det. Det var bra. Alltså det var ju min första match med riktigt bra tryck också. Ja. Även om sen får brasilianerna säga vad de vill om de här organiserade resorna som tydligen är... De jämför sig väldigt mycket med Argentina som en helt annan crowd på deras matcher. De vanliga... Jag lindade precis på att det var iskallt på läktaren innan du kom. Kallt eller dålig stämning? Dålig stämning. Dålig stämning. Ja, men sen kom jag. Nej, men de tog fart på ett annat sätt där. Även den organiserade brasilianska supportgruppen. Sen är det inte Argentina, men det var ändå någonting. Men jag trodde ändå att det skulle bli... För att man tänkte så här, de kommer inte kunna fylla den här arenan. För att det är ju alltid en stress inför att de ska liksom, spelarna gå in och det är national... Jag blev stressad. För att det är för lite folk. Jag tycker det är synd om... Alltså, inte synd om dem, men för jag tycker också det är bra att inte det är så mycket folk här. Men här har de ordnat en fest och satt om mängden. Du tänker på Gianni. Ja, men det blir ju... Det är märkligt, för sen helt plötsligt så kommer det ju folk. Och det har vi olika teorier om ju. Men igår, de som väl var där, fansen från Brasilien, de förde ju ett liv. Men jag tror att efter man hade varit på den Argentina-matchen, då blev det blev svårt efter det. Alltså jag var lite besviken på dem igår. Även ifall, det är klart att de ledde ju med 4-0, så det var ju fan om de inte sjöng. Men det var intressant, för jag följde igår då Brasse-matchen från en storbildssändning. Den lönnkrog som finns på mediecentret. Och när jag sett matcher på tv tidigare under turneringen, då har det varit bara på typ någon liten skärm utan ljud. Men helvete vad de ändå jobbar med produktionen för att få det att kännas maffigt. För det gjorde det när jag satt där och såg på storbild att fan, färger och folk och ganska bra tryck ändå. Så jag liksom var inne på och måste fråga Lina, vad fan är det? Var det något helt annat den här gången, brassarna på 9-24, än förra gången? För vi var ju på brassarna på 9-24 mot Schweiz, och då var det ju på plats rätt sömnigt. Mm. Men var det typ som så igår också, alltså att de bara lyckas bygga upp det på tv till något det inte är? Ja, de fyller ju
De fyller ju 70% av nedre kortsidan med liksom dedikerade liksom klacken. Och sen är det ju mer utspritt också, lite på långsidan. Men det är ju en klunga. Men jag tänkte mer liksom på ljudnivån och så, för just storbildsskärmen, så att jag kände att det är fan bra tryck. Nej, det var inte, liksom. Det var inte toppen tryck på något sätt. Alltså det var, jag vet, Barcelona själva skäms ju lite över att de inte har kunnat bygga upp den här stämningen. De har liksom skrivit så här texter i brasiliansk press om hur de argentinska supportrarna, de fuskar ju va? Ja, de följer inte reglerna. Det är upp liksom på avsatserna, förbi begränsningar. Skit i var du har din platsbiljett någonstans. Vi samlas här bakom mål och skapar ett jävla tryck. Där är ju inte Brasilien på något sätt så. Men det var ändå en fotbollsatmosfär var det. Nej, men jag är mest bara nyfiken på hur mycket lyckas de fejkar. Lyckas manipulera. Deepfake. Med, ja, men alltså hur uppmick kortsidan är. För det märker man, jag vet ju exakt hur stor den där klungan är på kortsidan, och även där på tv får de den absolut att kännas större än vad jag upplever den på plats. Det är liksom någon jävla spidercam som är uppe och kör över dem, och liksom, man känner nu är man mitt inne i en jävla folkfest, och på plats är det ju inte så, utan de lyckas ju snarare än att reducera stämningen från arenan, faktiskt multiplicera den. De gör den större än vad den är där och i realiteten. Nej, men det där, du är inne på något som jag tycker är en så här relevant mediekritisk fråga också. Hur produktionerna nu för tiden har förvandlats till någon form av deepfake-historia. Ja, det blir som att för en Insta-story så här, vad kan vi skicka ut som ger det bästa intrycket, snarare än att göra liksom en rättvis representation av verkligheten hur det faktiskt är. Det är väl för att tv är inte längre journalistik. Det går att dra det här vidare in i bar-diskussion om man vill. TV-bilden är inte alltid sanningen. Nej. Men med det sagt så, det var fotbollsatmosfär igår. Om vi tar det sportsliga då, straffläggning. Hur känner du då? Nej, men jag kände väl att fan, det är svårt att jobba med straffläggning. Du var på Japan-Kroatien så att säga. Exakt. Ja. När vi pratar straffläggning tror jag nästan att det framgår. Ja, men absolut. Alla, kanske vi ska vara tydliga. Det är sant. Nej, men vi pratade igår lite grann om det här liksom skrivtekniska med att publicera de här så kallade blixtkrönikorna. Och sa att det redan i grundläget är någon typ av journalistisk extremsport. Det är rätt krävande att få ut de där texterna ganska snabbt. Du måste ligga i runt en slutsignal. Och straffläggning, det är ju extremsporternas extremsport. För det är liksom, du har ingen aning om det blir 100% jubel Japan eller 100% jubel Kroatien. Men det blir ju det ena eller det andra. Så det är liksom ingenting går att skriva på förhand och tro att det funkar 8 minuter senare, utan det måste ske där och då i stunden, och det är fan inte helt enkelt. Men det var det journalistiska, vi ska inte liksom vara alldeles för insnörpta i det. Men straffläggning i VM, det är ju inte bara liksom journalistiskt, det är ju extremt på alla sätt. Och jag hade inte med i min text, för jag tycker sällan det blir bra läsning. Men precis bredvid mig hade jag ju då en japansk journalist som liksom halvvägs in i matchen bara skete. Alltså han jobbar inte mer, nu går han in istället. Och när det är straffläggning, alltså han gråter inför straffläggning. Han sitter bara och skakar sig, gömmer ansiktet i handen. Han ser ju inte första straffen. Och sen miss, och då är han liksom upp liksom. Mm. Då är han liksom från första steg, och det känns, det var ju lite som japanska laget också liksom. Efter det orkar vi inte ens slå straffar. Den här IOR-personligheten. Ja, jag sympatiserar, jag är ju inte liksom socialt omhuldande i sådana sammanhang, men här var det faktiskt, jag satt så liksom klappade om. Gör liksom. Ja, när det var klart sådär. Att jag missade. Ja, nej, det var otroliga bilder, det var, och han såg liksom rätt valrossig ut, lite märkligt japanskt utseende. Men han visste att de var svindåliga på straffar redan innan, det måste vara därför han grät. Ja, kanske. Han visste det inte en chans. Ja, det såg inte ut där och då som nu är det kört gråt, utan det var liksom anspänningsgråt. Men just en missa, då var det liksom, då var det över. Men jag säger något, du var inne på i förmatchen, vad gav det Japan 45%? Ja, något sånt där, ja. Alltså när det väl går straffläggning, så rimligtvis så borde deras procent ökat där. Men där kände man själv så att, ja, nu är de på 20% helt plötsligt. Ja, och det 90-års fotboll, okej chans. 10 straffar, det här kommer nog inte gå. Och hur långt ska man då dra det i då form av socialantropologisk liksom kulturanalys av olika nationalsyken? Det brukar du inte göra. Det brukar jag inte dra mig för. Nej, men det var ju känslan, och liksom Kroatien, de har inte vunnit alla sina straffläggningar. De förlorade i 2008 mot Turkiet, men det var för att de först gjorde mål i 119 och sen släppte in i 120. Då var det helt uppenbart, likt Ghana 2010, att det här kommer de inte klara.
Sen vann de ju två i VM senast och så förlorade de väl mot Portugal. Danmark, Ryssland eller så. Ja, exakt. Ja. Och då var ju Zubacic den stora. Mm. Och nu är han borta. Nu är ju alla borta. De hade ju typ inga kvar från VM-finalen när det väl är dags för straffläggning. Men de har ändå någonting som i alla fall får oss att känna att det här löser dem. Och det känner de väl själva också, ja, inbillar jag. Det var fascinerande du sa med att en straffning att det är 100% jubel på ena eller andra hållet. Intressant att se Livakovic som inte jublar alls. Han plockar varenda straff och det ser ut som att han går till jobbet bara. Vilket är också en sån förstärker känslan att sådär, ja men det här är ju, I'm just doing my job. Och det är ju också, alltså han, det är ingen stor målvakt. Liksom, han har inte varit ute och liksom sett, visst han har mött Hajduk med Dinamo. Men han har ju liksom inte spelat stora matcher. Europa League ska inte. Nej, visst det. Det går att slå meriterade engelska lag och känna att man uppgår en ordning. Även omeriterade engelska lag och så också. Det gör det. Men just att det är ju ingen liksom målvakt som har varit på världsscenen förr. Men det är klart att han ska vara där. Vad fan? Nej, det är... något har de. Jag blev rädd för honom igår. Ja, men, bara plocka, men samtidigt var det kanske inte jättesvåra straffar heller. Men man ska ändå ta dem. Ja, det var ju lite så där att han kunde ju fan vänta och se vart de petade sina straffar och sen lägga sig. Han kunde slänga sig åt fel håll. Och vänta och himla tillbaka. Gordon Stewart liksom. Ja, nej, det var fan inte bra. Och det är väl någon form av övergripande analys att det blir ju någon form av fotnedsättning under de här åttondelarna. För hittills är det ju 100% favoritsegrar. Vi satt ju inför och liksom, fan, vi måste bygga upp hur vi ska göra med akkrediteringar och så ifall det blir kvartar. Men om det bara blir favoritsegrar, ja, då blir det de här. Och hittills har ju alla sex tickat in. Nu är det liksom Marocko och Schweiz då kvar som kan stöka till det lite grann. Men väldigt mycket traditionens makt när vi nu kommer fram till åttondelarna och slutspel. Vi var ju på en rätt så ojämn åttondelsfinal. Ja, alltså vi pratade om den journalistiska extremsporten och sådär. När det då går till förlängning och straffar, så det är inte så att jag inte smsar min gode vän och kollega Erik Niva och, nej, och påtalar det här sådär. Mycket välkomna sms. Mycket uppskattade. För en schysst kollega, eller det här för att provocera folk. I wanna mock people. Mm. Nej, och så Brasilien så kommer som i den sena matchen här och den är avgjord efter 12 minuter. Efter en billig straff då. Men den matchens hela, den har ju inget underhållningsvärde som match betraktat. Däremot ett extremt underhållningsvärde för de som älskar fotboll. Ja. Och någonstans, alltså vi påtalar konstant värdet av att sådär, eller alla har påtalat värdet om att vi får inte glömma att det här är ett mästerskap som bär på en enorm ryggsäck och en enorm skuld och som är en oerhört negativ bild av var fotbollen 2022 befinner sig. Men med det sagt, så att få lilla andningshålet att bara se att 45 minuter att fotboll är världens bästa sport. Det kan vara så här vackert, titta här. Här är de ute och dansar ballett i 45 minuter och det är så fint och det är så lekfullt och det är så oskuldsfullt som kontrast till hela VM-arrangemanget. Och det fanns någonting i det som var väldigt, väldigt fint. Sen frågade jag ju när vi gick hem om Brasilien vinner VM nu. Men det tror du fortfarande inte? Alltså jag undrar ju sådär, så man vill ju se, jag vill jättegärna se såklart Argentina och Brasilien, superspännande att se om det är sådär psykologiskt utplattad Argentina förmår sig liksom att grisa sönder Brasiliens lekfullhet. Men framförallt att kunna se Frankrike mot Brasilien vore jättespännande. Frankrike som har alla kvaliteter för att slå Brasilien om de gör rätt sorts match. Och Brasilien som man ser igår, som väl är VMs bästa en mot en lag, som har enorma kvaliteter men som fortfarande rimligen borde kunna vara lite porösa defensivt. Det vore en fantastisk match att se och jag tycker att Frankrike skulle gå in som favorit i en sån match. Fredrik skriver, Son sa igår i en intervju efter matchen att han inte var besviken på laget eftersom att alla gav sitt allt. Hade Korea något mer att sätta emot Brasilien? Ja, alltså jag skrev då inne på att de gav ett lite handikapp rent strukturellt. De spelade sin 4-4-2. Brasilien kliver upp med fem stycken forwards i princip. Vilket gör att de mittfältet spelades, alltså bollen spelades inte i mittfältet. De kunde hitta, eftersom de är så skickliga på att bygga spel, snabbt ut på kanten, snabbt fram till någon av de fem där framme. Och sen är de 5-4, 6-4 och kan göra trianglar och romber och vad de vill där framme. De hade det jättejobbigt. Sen med det sagt så är det också så att de vinner inte dueller, de fattar dåliga beslut och ger bort bollar.
och så vidare. Och det är klart, då går det ju inte. Nej, de gjorde absolut inte allt de kan göra. Man kan jämföra med Polens match senast, som också är så här totalt underlägsna, men som gör typ organisatoriskt och liksom individuellt en väldigt, väldigt bra match, men bara ett sämre fotbollslag liksom. Sydkorea förlorade för att man sämre fotbollslag, men också för att de går bort väldigt mycket i matchen. Tre målsskillnad där. Så är det. Jonathan skriver, är det Brasiliens ytterbackar och deras överoptimism i pressspelet som kan bli deras fall? Spelanalys Brasilien, det är där vi sitter. Ja, nej, men alltså det... Ja, det kan det ju teorin vara. Möter de Frankrike, Mbappé kan brassa på där, och Thiago Silva har ju en miljard förtjänster att liksom kompensera för ett stort hål bakom en ytterback, är ju inte den främsta av dem. Så det är klart att det i teorin finns någonting att utnyttja där. Sen är ju inte brassarna dumma, de har inte liksom en förbundskapten som är vårdslös på någon typ av Bielsa-sätt. Och det är möjligt att liksom spela Eder Militao, så går ju inte han så jävla högt liksom, han går inte så hårt. Så det är ju klart att de kommer vara medvetna om den här risken och se till att kompensera för det på förhand. De har koll på MVP, det du säger. Mm. Exakt, det är faktiskt exakt vad jag säger. De har gjort jobbet. Det var kul när Frida liksom reser sig lite från stolen igår, när vi frågade ifall engelsmännen hade koll på att han verkligen var bra. Ja, men det är väl ju för lite. Ska man liksom ställa den frågan till några fotbollsnationer, så är det väl traditionellt England och Brasilien. Det är väl de som historiskt sett har varit minst intresserade av vad som pågått på annat håll. Så det kan väl finnas någon liksom relikaktig relevans i att fortfarande tugga på med dem. Jonathan, han undrar, hur är könsfördelningen på läktaren och på gatorna bland supportrarna? Är det mycket mer eller mindre kvinnor än vanliga mästerskap? Är det många kvinnor som avstått på grund av lagar, rädsla med mera? Alltså det man kan säga där är väl att det ju inte är någon större skillnad, upplever jag, sett till den så kallat neutrala publiken på matcherna. Det är liksom en hyfsat vanlig eventpublik i många fall. Sen är det ju en skillnad när det kommer till Katars matcher, för där är det väldigt få kvinnor som tillhör, vad ska man säga, hemmaföljet. Det är ju tydligt att de katarier som går på fotboll är mestadels män. Det är ju inte på något sätt förbjudet att gå som kvinna, men det är inte särskilt vanligt. Och jag vet att Pontus Orre, fotografen, när han var här, han gjorde ju en fotografisk poäng på någon av Katars matcher att filma just de sällskapen. Och jag vet att i alla fall han reagerade på att han upplevde de fåtaliga kvinnor som var med som att de hade fått någon typ av nästan passoppig roll på männen som var i deras sällskap. Så när det kommer till Katar är det en skillnad. Det går inte heller att komma runt att när det kommer till det saudiska följet så var det en ganska tydlig skillnad. Det fanns saudiska kvinnor här och de får ju också gå på fotboll numera. Men där var det ju 98-2 man-kvinna ifall jag ska våga mig på en uppskattning. Iran är ju också speciellt, för där är det ju som ni vet fortfarande en pågående kamp för kvinnor att överhuvudtaget få gå på fotboll. Och den går ju lite fram och lite tillbaka, och ibland släpps de in på någon match, på någon enskild sektion, men sen gäller ingenting längre och styret bara drar tillbaks det. Här var ju den iranska publiken under de första två matcherna bestående av väldigt mycket exiliranier. Och där var det ju nästan så att jag uppfattade som att oproportionerligt många kvinnor hade åkt hit för att verkligen lyfta det som i grund och botten är deras kamp för frihet och rättigheter hemma i Iran. Sen i de sista match, då var det ju liksom luftbron till Teheran och regimsupportet som flögs in. Och där var det inte många kvinnor, det kan jag säga. Sen att det nordafrikanska supportet, Tunisien, Marocko, det är ju väldigt månghövdat. Går inte att komma runt att det är fler män än det hade varit i ett västeuropeiskt följe, men det är absolut tunisiska och marockanska kvinnor här. Och det är väl det som jag uppfattar som annorlunda. Jag skulle gissa att när det kommer till din upplevelse ute liksom bland migrantarbetarna, så måste det ju vara väldigt manligt dominerat, för nästan alla migrantarbetare som kommer från Sydostasien
ja, det är ju liksom männen, familjeförsörjarna som åker hit och som blir kvar, som skickar hem pengar till sina familjer. Så jag gissar att det var väldigt manligt på den där cricketarenan. Ja, och kvinnorna får ju inte bo i det här stora migrantboet där vi var, där det var 14 000 män som bodde. Alltså inte en enda kvinna, för de får inte bo där. Och inte heller liksom området runt omkring. Det är jävligt, apropå sociologiska studier, göra någon form av liksom utvärdering av vad det gör med ett sammanhang när det bara är 14 000 män på ett och samma ställe. Det finns ju såna här, apropå det, så här biologiskt sociologiska undersökningar hur kvinnor som lever i exklusivt kvinnliga miljöer så kan synkronisera sina menstruationscykler och så vidare. Jag vet inte vad den manliga motsvarigheten är. Det är man ju nyfiken på. Men jag vet inte, ni som har sett mycket mer, jag upplever också att i den här, pratar om den västeuropeiska publiken, att där är också färre kvinnor än vad det normalt är. Vilket kan också ha en förklaringsmodell i att kanske inte är så många kvinnor i väst som är då medvetna om vad Katar är för sorts land, som vill åka hit. Och ja, utifrån väldigt begränsat underlag så är det i alla fall min upplevelse att ser man liksom de nederländska fansen så brukar det vara, det är klart att det är ett manligt kodad miljö, men det har varit färre kvinnor upplevde jag i alla fall än vad det normalt är. Ja, kanske. Jag har inte upplevt det starkt och tydligt, men det kan nog vara så att det är liksom en marginell skillnad om inte annat. Jag tycker det västeuropeiska, nordeuropeiska supportet, det är ju bara så väldigt fåtaligt. Mm. Det är så oerhört mycket färre än det brukar vara. Så det är knappt att det finns någon empirisk liksom bas att ta tag i. 400 danskar. Är det då 83 eller 114 kvinnor? Mm. Ja, fan vet. Pressrummet tycker jag det känns så typ som vanligt. Det är för få kvinnor, men det finns några kvinnor. Men inte att jag upplever som att det var mer kvinnor under EM förra sommaren. Men rimligen har ju FIFA statistik på detta. Rimligen kommer vi aldrig få se de siffrorna. Men det hade varit intressant. Där pratade vi lite igår om bank, men håller ni med Roy att det var respektlöst av Brasilien igår när de firade sitt mål genom att dansa? Fan vad mäktigt att det är Roy, bara är Roy. Ja, Roy Hodgson. Roy Andersson. Ja, det tycker Roy Andersson. Roy och Roger. Nej, alltså jag blir mest trött på, för jag tycker inte att Roy Keane är en referens. Han borde inte vara en referens liksom i brittisk media, borde absolut inte vara en referens i svensk media. Jag tycker att det är ett underbetyg. Han är inte relevant i en sån diskussion. Det som hade varit en bra nyhet hade varit att Brasilien dansar och leder och Keane tycker det är toppen. Vilken härlig jävla glädje runt fotbollsplanen. Det hade varit en bra grej. Hund biter man, precis det. Men jag tycker dessutom att han har fel. Det är en brasiliansk fotbollskultur. Alltså ett brasilianskt landslag som leder med 4-0 paus. Det är klart att de dansar, för det är det de gör. Det är bara överraskande, för det var ju snack in i turneringen. Nu har de koordinerat, det fanns någon kvantifiering. 10 danser. Ja, var det bara 10? Ja, jag tyckte mig se en ännu högre. Över 10 mål så är de illa ute. Okej, men alltså, vafan, de gör ju bara samma dans hela tiden. De står i en ring och så hoppar de. Det var ju lite... Ja, när det är Richarlison så är det duvan liksom. Är du Tony Irving helt plötsligt? Ja, faktiskt. Men vafan, det är väl alltid man gjort. De har stått i en ring och hoppat jämfota. En dålig fantasy. Är det liksom 10 koreograferade, koordinerade danser? Vad i helvete? Koreografi, det fanns något där att göra på. Brukar det vara mer? Nej, men det brukar ju vara större variation. Brukar det vara mer? Större variation. Kvantifiera nu. Ja, jag håller på. Men alltså, jag... Dungas landslag hade väl inget sånt i sig? Nej, jag är besviken. Nu tappade jag bort, det var en svinbra fråga här. Svinbra fråga. Men det är det då igen? Nej, men det är ju om Ronaldo och om matchen ikväll. Och det är en här om CR7 tar sig genom karriären och förfallet. Och sen var den som tyckte att han skulle bänkas hela matchen ikväll. Men hur tog ni emot nyheten igår om att han var klar för, eller ja, klar för en saudiarabisk klubb? Var det Marca som gick ut med den? Marca eller AS, någon av Madrid-tidningarna. Okej, okay, Nej, det var ju överraskande, alltså, för den har väl dementerats liksom. Men alltså, det är ju oerhört intressant att du kan komma upp till en sån nivå i din sorts självbild så att du är i den åldern, du har den liksom färska, moderna historiken och du tolkar inte de signalerna på något annat sätt än att alla andra har fel, jag har rätt. Och tror att det står klubbar på kö, att det står liksom stora europeiska klubbar på kö som vill axla ett sånt lönekuvert och ta in det som det senaste året bara har varit problem i princip.
Jag tror han hängs för mycket med Piers Morgan på något vis. Han har gått på sin egen myt. Och det är klart att skulle han hamna i en saudiarabisk klubb så alltså det är inte så att han har någon slags anseende som ett stort moraliskt och socialt samvete direkt. Men att göra det så har du bränt det sista kontakt med den jord och den värld som alla vi övriga lever på. Men är det inte bara Infantino-analysen förflyttad till aktiv spelare? För någonstans är vi väl alla överens om att liksom Infantinos sätt att agera och kommunicera bottnar ju inte i en skenande galenskap, utan det bottnar ju i en ganska rationell analys av att politik. På många sätt kan vi skita i Nord- och Västeuropa framöver. Mm. Alltså inte vad gäller framgång på planen, för det kommer ta något årtionde innan den köps någon annanstans. Men vad gäller liksom massan av den globala utvärderingen. Infantino kan strunta i 15 europeiska röster för han har 180 andra. Cristiano Ronaldo kanske känner att jag kan strunta i 89 miljoner europeiska Instagram-följare för jag har 400 miljoner andra. Jag vet inte. Men vad ska han ha med dem till? Jag inte fan vet vad ska han med något till, höll jag på att säga. Vad ska han med någonting till som inte är lycka? Hur hittar han lycka? Förmodligen genom 200 miljoner ytterligare Instagram-följare. Ja, det är väl gissningen. Men jag antar att när du liksom just säger så att det ruinerar hans legacy och det gör att han liksom tappar kontakten med liksom fördömandena från vår del av fotbollsvärlden, den del som han har levt sitt liv i, så känner han väl någonstans att de är redan så jävla jobbiga. Låt mig istället bejaka den här värmen från saudierna och från indonesierna och från fan vet vilka. Jag bara liksom, det är, jag kan inte, det är det enda som makes any kind of sense. Men om kvinnorna säger nej, vad säger Ronaldo då? Tro mig, det finns nog plenty of fish in that sea. Det är väl misstanken. Odofan skriver, vad tror ni om Marokkos chanser idag mot Spanien? Ja, men förhoppningsvis goda, eftersom att det är den största matchen för marockansk fotboll på åtminstone, 36 år sedan 86. Jag skulle ju argumentera för att den här matchen är mycket större än det var 86. Och på många sätt är det den största matchen i deras nationella fotbollshistoria. Sen garanterar ju inte det bra prestation. Det garanterar en hellödad inställning och en arbetsinsats som kommer spränga alla gränser. Men det är inte alltid du lyckas kanalisera upppumpning i fotboll. Men de har ju ett jävligt bra lag. Och jag sa det liksom i slutet av gruppspelet, hade de stått mot Tyskland, då vet det fan om de inte hade kunnat lösa det. Men jag har ju väldigt höga tankar om Luis Enrique Spanien. Jag tycker de är jävligt bra. Och det är det som gör att jag ändå lutar åt att det är klart att det blir svårt för dem. Sätta en procentsats. De är naturligtvis inga favoriter. De har inga 50%. Har de 30 och går vidare? Ja, kanske. Nej, men jag tycker det intressanta är alltså det som du är inne på, att de kommer gå in till den matchen och spela för sina liv, alltså på ett sätt som man aldrig har sett förut i princip. Det är så oerhört betydelsefullt. Det kommer att vara en oerhört uppblåst omklädningsrum. Och finns det ett enda lag i hela världen som kan så här, punktera den sorts entusiasm, så är det ju Enrique Spanien. De går ut och håller i bollen i 23 minuter. Exakt. Ja. Och så blåser det över lite grann. Så jag tycker också att Spanien går in som ganska stor favorit. Fan vad spännande det ska bli med den matchen. Ja, det känns som att det är länge, länge till den är. Det är din sista match i hela VM-slutspelet. Det känns så jävla orätt. Ja, verkligen. Men, hålla på och åka hem. Bra match att avsluta med. Ja, det kommer det bli. Och kom tillbaka igen. Läktarna kommer ju... Ja, det kommer inte vara... De kommer inte behöva pumpa upp volymen på den matchen. För det ska jag ju säga att... Best fans, ja, vad fan ligger i det? Högst håll är väl ändå liksom de argentinska läktarupplevelserna, för de har sånt jävla sväng och allt det där. Men marokkanerna har fan haft den högsta ljudvolymen. Det är ju ett infernaliskt jävla oväsen. Och detta är inte genom vuvuzelor eller tutor eller något sånt, utan de bara vrålar i 90 minuter. Så de kommer ju spränga ljudvallen ytterligare en gång. Och ja, det blir också en upplevelse. Vi tar två frågor till. Ja. Ja.
Vilka fotbollsspelare från historien hade ni velat plocka in i detta mästerskap, både fotbollsmässigt och politiskt? Så vad fan, vi får väl ta in Pelé bara för att. Det går liksom inte att komma runt detta. Politiskt? Men alltså, det här blir politiskt vag person. Totalt alltså. Synkroniserad med Infantino i så fall. Jag hade velat ha en osäker kanon i så fall. Jemeric Cantona. Som står och säger en sanning till höger och en sanning till vänster. Och en lögn till höger och en lögn till vänster. Men han säger saker. Han hade stått där rak i ryggen, kragen uppfälld och sagt ett och annat om både VM, fotbollen som spelas här och hela världen och FIFA. Sanningssägare helt enkelt. Good call faktiskt. Eller ge mig Paul Breitner. Nej, men hellre Cantona. Cantona absolut, för det kan gå två håll. Ja, det kan bli vad fan som helst. Cantona han spelade väl aldrig VM. Det kan han inte ha gjort. Nej. Bortmobbar du. Folk är oroliga att gå med din Bob-juice. Jag är jävligt orolig. Exakt. Det är liksom en stöt med knät så flyter våra telefoner iväg. Det är du som väljer riskmodellen där. Ställa in en jordgubbsbomb. Men du får ju konsumera den. Kan ni säga någonting till de fans som håller på Schweiz så de känner sig hoppfulla inför ikväll? Detta andra bergelandet, Schweiz. Nej men de kan väl hoppas på en EM-pris naturligtvis. Så kunde man manövrera ut Frankrike, ett liksom lite uppblåst Frankrike i EM, och ta dem på hjältestraffar, så kan man väl absolut göra det med Portugal också. De är ju bra Schweiz. Absolut. Alltså jätte tydligt organiserade, kan varann väldigt väl, har spelat tillsammans länge. Alltså grejen är att det här med att det är så svårt för världen att skilja på Sverige och Schweiz, det kan man ju tycka är lite platt, men nu för tiden kan jag nästan köpa det fotbollsmässigt. För det finns ju mycket i det schweiziska sättet att bygga och därefter uppträda som fan påminner om hur vi alltid har byggt våra lag. Och det är också liksom det här ganska glanslösa, okarismatiska, det finns ju inga stjärnor i Schweiz. Det är Xhaka och Shaqiri fortfarande. Och det liksom uppfattas ju utifrån som ett jävligt glanslöst, gnuggande kollektiv. Så de är på något sätt inte bara våra nästan namn, utan de är någonstans våra representanter också. Det är precis så här Sverige hade uppfattats ifall vi var med. Jobbiga att ha att göra med, liksom ganska konkurrenskraftiga, men det är helvete vad jämntjockt världen tycker det är när de tittar på Schweiz. Också den förmågan att så här, tittar man på laget som Sverige också kan vara så här, att det finns ju lag som, okej, de är på nivå 2 plus och sen går de in och gör 4 plus och 5 plus insatser. Schweiz upplevde jag ett lag som, de borde vara ungefär så här bra, men de är hela tiden så här 18% bättre än vad de borde vara. Aldrig mindre än så, men alltid 18% bättre än vad de borde vara. En TikTok-fråga mig när vi stänger igen. TikTok ska ha sitt. Men vi prioriterar du bara TikTok framför YouTube där vi också, där vi, ja, så vitt jag vet också sänder. Jajamän. TikTok har passerat liksom. Det är också geopolitiskt ställningstagande, ja, liksom. Vi vänder oss där dit pengarna finns. De har lämnat YouTube. Ja, kinesiska staten. Ja, men frågan är i alla fall, Neymar flög in en fransk frisör inför åttondelen. Blir man inte glad av sånt? Simon flög in nagelsax till oss. Ja, det blev jag glad av. Torrschampo till mig. Ja. Jag är den närmsta den här truppen har en fransk frisör. Ja, det är du. Skulle, ja, det är verkligen. Du. Men frisörerna är ju centrala i Brasiliens landslag. Så det är väl flera lag som har med sig en egen frisör och barberare. Det chockar mig ifall inte Brasilien har det. Men då liksom går Neymar utanför lagets han frisör. Han var inte nöjd. Han ska ha sin egen frisör. Och det är väl rimligt. Vi har ju liksom vi har hittat ganska mycket glädje i att minnas tillbaka till VM 2014 och det faktum att Robert Laul då punktmarkerade det brasilianska landslaget för Sportbladets räkning. I den uppgiften ingick mycket, bland annat då när han glädde runt med pappdockan och slog den i huvudet på inte ont anande brasilianska vardagsmänniskor. Men det var ju även att de skulle klippa sig som Neymar. Minns du detta? Nej, jag har passerat mig helt. De hade ju ett förbund, de har fortfarande, deras förbundshögkvarter ligger där uppe i det som heter Teresópolis, 8 mil från Rio upp i bergen, helt otrolig plats på jorden. Men där hade de då slagit upp ett jävla basecamp
i samband med VM 2014. Och där fanns det ju då bland annat en frisör, alltså inte frisör för laget, det var innanför murarna, men frisör för, ja, typ journalister. Robert Lau går dit, bild på Neymar. I can have this. Frisör. Nej, exakt, frisören. Nej, det kan du inte. Gör ditt bästa, liksom, så nära du kan. Och det kommer lite skitnära. Men, vad var det han hade då för frisör? Jag kommer fan inte ihåg, men det var ju någonting som inte var Robert Lau. Liksom. Det var långt från Partille, så mycket kan man väl säga. Men desto bättre, så klart. Nu har jag glömt bort frågan, men du får ta det vidare. Man blir glad och influgna franska frisörer. Man skulle i den normala världen, där vi levde för kanske 20 år sedan, så man har blivit lite glad för alla de här excentriciteterna som visar att, att fotbollsmiljardärskollektivet är ett märkligt kollektiv. Nu, men nu har du blivit Roy Keane. Nu har jag blivit Roy Keane. Ja, men nu är allting sånt. Det hade varit mer sådär upplyftande om man så här plockat upp migrantarbetarfrisören från gatan och betalat honom eller henne alldeles mycket pengar för att göra för att bli en del av deras grupp. Det hade varit liksom ett större något mer upplyftande än utsvävningarnas liv, för det vad fan, det är vad de kallar måndag liksom. Mm. Fan, det är ju till migrantfrisören jag ska nu vilken dag som helst. Ja, för jag måste fan klippa mig, och det är inte en influgen fransman. Men jag identifierar den precis utanför hotellet där vi bor. Vad fan heter den? Ja, det var ju Famous Laundry, ja, där jag ska tvätta framöver. Det var någonting med Gold. Gold haircut. Men I can have this. Du har ju tittat in där, det är ju inte den franska frisören som håller i saxarna där. Nej. Utan det är fan gatufrisören vi har att göra med. Det blir spännande. Ja, du kommer ha åkt hem. Ja, men jag kommer få bild. Ja, ja, det kommer vara liksom den katariska migrantfrisörens tolkning av Robert Laul och Neymar överfört till min skalp. Mm. Ja, det blir någonting. TikTok jublar. Ja, TikTok jublar över den blonderingen. Det kommer bli 2 millimeter här, 4 millimeter där. Hejde! Och så får vi se om man löser det. Nu är vi färdigchattade för idag. Ja, men vi är tillbaka imorgon. Ja, det är absolut. Ja. Det är. Mm. Och då stänger vi igen. Då ska jag äta upp jordgubben.